Hej och välkommen! Matematik 5003 BC. Uppgift 5109 och 5112. 5109 beräkna area. Först area. För att beräkna area behöver jag veta hur mycket basen gånger höjden. Höjden har jag redan. Men basen betyder att jag måste veta x och y, sen addera dem, summera för att få veta basen. Så jag måste ta reda på x först kanske och sen y och sen summera dem. X är om jag tittar på den här triangeln, här är vinkeln är 42. Så sinus 42 kan jag bara få veta b. Men nu behöver jag x, så tar jag tan 42. Tan 42, då är det 12 delat med x. Och jag vet tan 42 från använda miniräknaren. Så tar jag fram x den vägen. Så tan 42 lika med 12 delat med x. Och x lika med 12 delat med tan 42. Sen får jag på ett ungefär 13,33 meter x. För att veta y så tar jag den här triangeln. Och igen tan 57 som är y delat med 12. Tan 57 y delat med 12. Y lika med 12 gånger tan 57. Och det är på ett ungefär lika med 18,5 meter. Sedan adderar jag x med y för att få basen. Och när jag adderar får jag ungefär 32. Arean lika med bas gånger höjd delar med 2. Så 32 är basen, 12 är höjden, delar med 2. Får jag, som jag inte tagit fram här, men får jag någonting som är arean. Omkretsen behöver jag veta, förutom x och y, även b och a. På samma sätt, nu tar jag sinus 42 som är lika med 12 delat med b. Och sinus 57 som är lika med y delat med a. Men för att inte använda y, kanske jag har gjort fel på något sätt, bäst att jag tar cosinus 57 som är lika med 12 delat med a. Så sinus 42 grader, 12 delat med b och b lika med 12 delat med sinus 42 får jag ungefär 18 meter. Cosinus 57 grader lika med 12 delat med a och a lika med 12 delat med cosinus 57 grader, ungefär 22 meter. För att veta omkretsen, det gäller bara att summera alla dessa 22, 18 och sen x och y. Så x och y. Så alla dessa måste man summera. 13, 18, 18 igen och 22 för att få omkrets. Så omkrets är summan av de här 4 talen som jag fick fram med hjälp av sinus och cosinus och tan. Så den plus den plus den plus den får jag svaret på B. Nu kommer jag till 5112
2 i en liggande halvcylinder finns vatten som figuren visar. Beräkna höjden. Beräkna höjden. Jag vet faktiskt inte hur jag ska tänka eftersom det är lite halvcylinder. Jag bara tänker som om det är cirkel och se om det är rätt eller inte. Så jag tar från här till här är 30 centimeter. Även från här till här är 30 centimeter. Och från här till här som är radie. Tror jag att man kan kanske göra så 30 centimeter. Men jag behöver veta den här delen. Den här delen från här till här. Så som är H. Den här delen behöver jag. Men om jag tar fram den här delen från här till här. Så kanske är jätteenkelt att ta den gula delen. Så den där gröna delen kan jag ta fram med hjälp av till exempel sinus 35 som är lika med H delat med 30. Så sinus 35 lika med H delat med 30. Och den här delen har jag kallat för X här. Men jag ska inte kalla det för H eftersom jag redan har H, så det är inte så bra, utan det är X bättre. Här är H. Den här delen är H. Samma del som den här. Från här till här är H. Så X lika med X lika med sinus 35 gånger 30 fick jag med miniräknaren cirka 17,21. Och radien är 30, så tar jag H lika med 30 minus X. Får jag på ett ungefär kanske 13 centimeter. Men jag är inte säker. Jag har inte någon. Jag vet inte facit eller svaret. Så hoppas att det är rätt på ett ungefär. Så ska man tänka. Men det där med halvcylinder har jag. Kanske man ska tänka på annat sätt. De andra frågorna kommer jag att kanske göra en video till. Tills dess, ha det så bra.